kärlek aldrig oss lämna. Din barmhärtighet, den kan aldrig ta slut, för den är ny varje morgon, ny varje morgon. Stor är din trofasthet, min Gud. Den är ny varje morgon, ny varje morgon. Stor är din trofasthet, min Gud. Stor är din trofasthet. Amen. Då är det en glädje att få hälsa er allesammans hjärtligt välkomna till Citykyrkan. Den här fina, härliga sommardagen. Ingen respons. Är det inte bra? Stor är din trofasthet. Ny varje morgon, sjöng Stefan Järnsand. Och det är sant alltså. Ja, vi är glada att få hälsa er allesammans välkomna, även du som följer oss via nätet. Välkommen att vara med oss här. Tänk att vi får tillbe en levande Jesus. Halleluja. Ni vet att veckan som har gått är på många sätt en väldigt speciell vecka för oss som tror på Jesus. Det vet ni. Ni firar väl torsdagen? Kristi himmelsfärds dag. Halleluja. Gjorde ni inte det? Ja, det är en fantastisk, underbar dag alltså. Och det står så här i Markus 16 och vers 39. Förlåt mig, 19. 10 verser för mycket. Sedan Herren Jesus hade talat till dem blev han upptagen till himmelen och satte sig på Guds högra sida. Det var, han sände ut ett budskap att nu är det klart. Arbetet är fullbordat. Frälsningsvägen är öppen. Halleluja. Och det är så underbart alltså att han sitter på Faderns högra sida. Jag tycker om orden. Alltså, jag letar efter vad meningen med ord och sådana här saker. Och så tittade jag i olika översättningar och så läste jag här i The Message. Ja, det är en ganska intressant översättning. Där står det så här. Det står så här där i den som dog för oss och väcktes till liv för oss, han är hos Gud i detta nu och för vår talan. Wow. Tror du att något skulle kunna tränga sig mellan oss och Kristus? Kristi kärlek till oss. Inte en chans, står det här i underbara översättningen. Tror du att det finns någonting som kan skilja dig från Kristi kärlek? Inte en chans. Åh, jag var så lycklig och glad och tacksam alltså. Halleluja för denna underbara sanning. Halleluja. Och det står också. Jag måste läsa det här för det har varit så levande för mig. Alltså i Hebreerbrevet. I Hebreerbrevet, det 12:e kapitlet, och där står det, förstår ni, i den andra versen.
Är jag rätt nu här alltså? Han sitter på högra sidan. Hebreerbrevet 12 och vers 2. Där det står så här. Låt oss ha blicken fäst vid Jesus, trons upphovsman och fullkomnare, som istället för att för den glädje som låg framför honom utstod korsens lidande utan att bry sig om skammen. Och så kommer det. Och som nu sitter på högra sidan om Guds tron i himmelen. Alltså i Markus så satte han sig. Och i Hebreerbrevet här lite längre så sitter han. Och jag tänker på det. Det är ingen som har puttat ner honom. Och ingen kommer att knuffa undan honom. Han sitter på tronen. Halleluja. Kom ihåg det, kära vän. Som du kanske upplever att det har varit en jobbig period nu här i ditt liv. Och du undrar hur du ska komma igenom. Kom ihåg att Jesus sitter på tronen. Halleluja. Och han manar gott för oss. Han ber för oss, betyder det. Och han har dig i åtanke. Och mig också. För vi alla behöver nåd och hjälp och frälsning. Halleluja. Prisat vare Herrens underbara namn. Han är där nu på högra sidan. Precis nu alltså. Halleluja. Och han sitter där oss till godo. Och det betyder att vi har en förebedjare hos Fadern. Han ber för oss. Halleluja. Ska vi be tillsammans? Och tacka Jesus. Ska vi stå upp? Halleluja. Och så Herre, tackar vi dig och från djupet av våra hjärtan. Att vi har fått fira påsken, Herre, och vi har fått fira uppståndelsen. Och vi har fått fira himmelsfärden. Herre, och du är i himlen nu. Men du är också här, du bor i vart och en av våra liv, Herre. I våra hjärtan bor du. Vi tackar dig, Jesus, för att du har goda tankar för oss. Goda planer har du, Jesus. Halleluja. Vi ärar ditt heliga namn, Jesus. Du är på tronen. Ingen kan ta bort dig därifrån. Halleluja. Och vi vill se dig, Herre, där du sitter som allsmäktig Gud, evig fader, fridsförste. Halleluja. Vi tackar dig, Jesus. Tackar vi får prisa dig idag. Välsigna den här dagen, Herre. Vi lägger den i dina händer. Vi ber om välsignelse över hela vårt möte. Och hela dagen här, både förmiddagen och kvällen. Herre, vi är i behov av dig och din nåd. I Jesu dyrbara namn. Amen, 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 amen. Ja, hörni mina vänner, vi är glada att ha Stefan Järnstrand med oss. Amen. Ska vi ge Stefan en liten applåd där? Halleluja. Välkommen, amen. Stefan. Tack, Ove. Du, det ser ut som du är hemma här alltså. Ja, jag känner mig hemma här. Ja, där har du suttit, amen, många gånger. Och vi har glatt tillsammans, Stefan. Amen. Och vi är glada att du är här. Och Rodney. Ronny. Välkommen. Vi hade ett möte hemma med Ronny för ett par veckor sedan. Det var för tiden går så fort alltså. Förra veckan. Ja, och nu är du med ikväll också, Ronny. Välkommen. Och är det någon som är här för första gången eller var länge sedan? Välkommen i Jesu namn. Och välkomna ni på webben och följa med oss och vara med oss och delta i gudstjänsten. Så tror vi att Herren ska välsigna oss. Pastor Stefan ska predika idag. Det är mycket Stefan. Det är mycket Stefanos idag. Helt rätt. Halleluja. Ikväll får ni höja att hålla till gode med en som heter Ove. En man som heter Ove. Halleluja. Tack Jesus. Visst är det skönt att mötas, hörni. Kan du inte ta ett djupt andetag nu och slappna av? Och säga halleluja Jesus. Vilken förmån att få prisa dig. Att få leva tillsammans med dig och möta mina syskon. Vad underbart det är. Ja. Stefan, varsågod. Underbart. Halleluja, halleluja. Jag känner en sån sanktion från himlen just nu.
Och jag hade inte suttit här om inte Jesus hade suttit på den högra sidan. Så vi kan med stor frimodighet lovprisa och upphöja hans namn. Jag vill bekänna er med en helt ny sång. Du får fortsätta stå upp, du får sitta ner, du får stå på händer, du får ligga på golvet, du får göra vad du vill. Kom till Jesus. Kom till Jesus. In i hans öppna famn. Han har väntat på dig. Kom till Jesus. Kom till honom. Han vill ge dig ett nytt liv. Han vill lägga en sång på dina läppar idag, så du kan ära och upphöja hans namn. Oh, han vill hela, han vill läka dina sår. Så öppna ditt hjärta och hör hans röst. Så kom till Jesus, kom till Jesus. In i hans öppna famn. Han har väntat på dig. Oh, kom till Jesus. Kom till honom. Han vill ge dig ett nytt liv. Halleluja. Han vill lägga en sång på dina läppar, så du kan ära och upphöja hans namn. Och han vill hela och läka dina sår. Så öppna ditt hjärta och hör hans röst. Så öppna våra hjärtan. Låt oss höra din röst idag, Herre. Kom, fyll oss på nytt. Kom, hela och läk våra sår, Herre. Kom och lägg en sång på våra läppar, så vi kan ära och upphöja ditt namn. Jesus, du är här just nu. Och du fyller denna platsen med din härlighet. Och du har öppnat himlen. Det ska vara lätt att höra din röst idag. Det ska vara lätt att lovsjunga, lovprisa dig, Herre. Dra oss nära, nära ditt hjärta, Herre. Och Gud, du är underbar. Ditt ansikte söker jag. När dina ögon ser på mig, din nåd översköljer mig. Din nåd översköljer mig. O Gud, Gud, du är underbar. Ditt ansikte söker jag.
dina ögon se på mig, din nåd översköljer mig, din nåd översköljer mig. Oh, oh Gud, du är ditt hjärta, öppna din mun och vi tar någon minut där vi bara prisar honom från djupet av våra hjärtan. Ja, vi hyllar dig Jesus, säger Ove. Instämmer du i det? Jag upplevde att Herren sa så här att det här är på riktigt. Det här är ingen underhållning. Det är skarpt läge just nu. Och det är inget farligt, du behöver inte bli rädd. Utan det skarpt läge har det varit sedan Golgata kors. Det var ett tag sedan. Men det gäller fortfarande. Så när vi träder inför honom. Och så som jag sjung innan där. Han vill lägga en sång på dina läppar. Det gäller just nu. Så öppna ditt hjärta och bara tacka honom. Kan vi inte ha ett sånt här underbart bönebrus? Jag är uppvuxen med det. Du också, Stefan. Oh, halleluja. Jag är här och upphöjer dig. Jag träder inför dig, min Gud. Jag kommer med ett öppet hjärta. Jag kommer med förväntan idag. Jag vill höra din röst. Jag vill känna din andedräkt, Herre. Herre, du känner mitt hjärta. Du känner våra hjärtan. Du vet hur vi mår. Du kommer med läkedom. Du kommer med helande, Herre. Du reser oss upp i din kraft, i din styrka. Kom över ditt folk, Herre. Oh, jag tackar dig Jesus, kungarnas kung och herrarnas herre. Ditt namn är över alla namn. Ditt namn är över alla namn. Jag är här och upphöjer dig, Herre. Jag vill tillbe dig. Jag vill tillbe dig, min Herre. Du är värdig all min sång. Jag vill ge dig pris och ära. Söka dig ännu en gång. Du förtjänar allt jag äger. För du gav allt du har till mig. Jag vill tillbe dig, min Herre, nära dig. Halleluja, halleluja. Helig, helig är du. Helig, helig
är du Gud. Jag vill tillbe dig min Herre, för du är värdig all min sång. Jag vill ge dig pris och ära, söka dig ännu en gång. Du förtjänar allt jag äger, för du gav allt du har till mig. Jag vill tillbe dig min Herre, nära dig. Halleluja, halleluja. Helig, helig är du Gud. Halleluja, halleluja. Helig, helig är du. Kärlek aldrig oss lämnar, din barmhärtighet den kan aldrig ta slut. Den är ny varje morgon, ny varje morgon. Ja, stor är din trofasthet, min Gud. Ja, stor är din trofasthet. En gång till. Din trofasta kärlek aldrig oss lämnar. Din barmhärtighet den kan aldrig ta slut. Den är ny varje morgon, ny varje morgon. Stor är din trofasthet, min Gud. Stor är din trofasthet. Den är ny varje morgon, ny varje morgon. Stor är din trofasthet, min Gud. Stor är din tro fast. Tack Herre för att vi får komma in i din närvaro, Herre. Du drar oss nära dig, för din trofasthet är stor och den är ny varje morgon, ny varje dag, Herre. Din trofasthet är stor, Herre. Vi förtröstar på dig, Herre. Tala till oss, Herre. Rör vårt innersta idag, Herre. Kom, gör något nytt i våra liv. Vi längtar efter mycket mer av dig. Vi vill lära känna dig. Att lära känna dig är min längtan. Att lära känna dig. Att komma nära, nära ditt hjärta och se vem du verkligen är. Oh, du är min far och jag är ditt barn.
Jag vet att du älskar mig. Var i din närhet höra dig tala. Det är det enda för mig. Att lära känna dig är min längtan. Att lära känna dig. Att komma nära, nära ditt hjärta och se vem du verkligen är, Jesus. Och du är min far och jag är ditt barn. Jag vet att du älskar mig. Var i din närhet höra dig tala. Det är det enda för mig. Du är min far och jag är ditt barn. Jag vet att du älskar mig. Var i din närhet höra ditt tala. Det är det enda för mig. Att lära känna dig är min längtan. Att lära känna dig. Att komma nära, nära ditt hjärta och se vem du verkligen är. Vi vill lära känna dig, Herre. Vi vill höra din röst, Herre. Möt oss, Herre. Kom nära. Amen. Amen, halleluja. Sitt ner en liten stund. Snart ska jag få stå upp igen. Halleluja. Vad skönt att få lovsjunga och prisa Herren. Är det inte så? Jag hoppas att du som följer oss på webben att du sjunger med nu här i lovsången. Du ser dem på skärmen här, vet du. Lovsångarna. Och jag vill göra några pålysningar här. Ikväll har vi möte på engelska. Klockan 18, klockan 6 ikväll. Och då medverkar Ronny Andersson och jag predikar. Och det blir ett väldigt bra möte. Ja, det blir det, förstår ni. Och då måste ni komma. Och så kan ni snappa upp ett och annat ord. En del av er är jätteduktiga på engelska. Men är det så att du inte riktigt kan, så sitt inte hemma. Kan ju vara med och prisa Gud och... Ja, Herren, han förstår ju svenska också, alltså. Ja, men det är många som talar engelska. Ja, så att klockan 6 ikväll, hör ni. Och sedan, förstår ni, så har vi möten nu hela veckan lång. Halleluja. Ja, i Eringsboda är det bön i morgon måndag mellan 10.30 och 11.30. Och den leds av Hans Otto Bråten. Och sedan på onsdag så är det möte med pastor Stefan. Är det så? Du ser tveksam ut. Ja, men vänta nu. Vilket datum? Är det inte den 20? Nej. Jag har gjort en ändring. Jaha, okej. Okay. Ja, men det är möte i alla fall. Det blir jättebra. Och i Småland Stenar är det möte imorgon. Håkan Bergström medverkar. Och ni är allesammans hjärtligt välkommen. Och sedan, förstår ni, är det antagligen, skulle jag tro nu här, att det är hemgrupper på onsdag. Ja, det är det. Och sen på söndag, då är det en ny sån här härlig halleluja-söndag. Då är det pingstdagen.
Har ni tänkt på det alltså, vilka underbara helger vi har? Va? Jag hoppas att du inte låter dem bara passera förbi. Det är viktigt att vi tänker, wow, nu har vi firat jul och så har vi firat påsken. Och så har vi firat uppståndelsen, Kristi himmelfärdsdagen. Och nu nästa söndag är pingstdagen. Halleluja. Och då ska vi ha dopförrättning här. Hallå? Ja, alltså på första pingstdagen döpte de 3000 ungefär. Jag vet ju inte hur många det blir nu alltså, men vi har rum. Om du inte är döpt, så kontakta oss. Gör det. Och du kan komma här och få, om du har mött Jesus. Har du inte mött honom så kan du möta honom. Jag tror, förstår ni, att på pingstdagen blir de frälsta först och sen blir de döpta samma dag. Alltså det är inga långa intervaller behöver gå. Nej. Utan välkommen att vara med oss. Halleluja. Och nästa söndag då har vi knytkalas. Ja. Så då äter vi lite mat efteråt här. Efter vårt möte. Och sedan så är det ju förstås även gudstjänst på engelska på kvällen. Ja, men på förmiddagen så medverkar pastor Börje. Ja, vad roligt. Och han har ju besök från Amerika nu, och de nu sitter och tittar på oss. Hello my friends. Next Sunday I think you should be here. Okej? Okay? I don't know. Jag vet ju inte era planer, men de pratar svenska också. Alltså. Bara försöker visa att jag kan engelska. Alltså. Underbart. Vi vill gärna träffa er också, kära vänner. Andreas med familjen. Så att ni är så hjärtligt välkomna, hör ni, allesammans till våra möten. Berätta för vänner och bekanta om våra möten. Vi har faktiskt väldigt bra möten. Eller hur? Det är riktiga halleluja-möten som det ska vara. Och nästa söndag, ja, då är det pingst, alltså pastor Stefan predikar. Och Börje också. Så då blir det kraftiga grejer. Och då är ni välkomna förstås, alla, att vara med oss. Men nu är det dags. Halleluja, nu ska vi göra vår offerinsamling. Folkets jubel. Halleluja. Och det är väldigt bra alltså att vi offrar med glädje. Ja, det är inte bara att det är något som vi hittar på, utan vi känner ju, wow, tänk att vi får vara med och stödja ett levande Guds verk. Få vara med och se till att Guds rike har framgång. Eller hur? Och då förstår ni, är det väldigt viktigt att vi allesammans hjälps åt. Och nu så rekommenderar vi den här gåvan på det allra varmaste. Och så sjunger vi tillsammans med broder Stefan. Och sedan så predikar pastor Stefan. Och efter mötet så är det en gemenskapsstund där vi har en liten fika tillsammans. Och så glömmer inte bort kvällen förstås. Det blir ett jättebra möte. Hörrni, halleluja, nu offrar vi. Du vet att det finns olika vägar. Du kan ge det via Swish. Och numret är 123-381-7624. Eller bankgiro 120-1490. Och så kan du ge kontanter också. När kollektboxen kommer förbi dig här. Så alla vägar, vi ger möjlighet för alla att kunna ge på olika sätt. Gud välsigna dig. Vi lyssnar till broder Stefan Järnsand. Och sen kommer pastor Stefan och predikar för oss. Halleluja. Helig. Helig är du min Herre. Är du min Gud? Helig, rättfärdig och sann är du min Herre. Är du min Gud? Jag hungrar, jag törstar
efter mer av dig, Herre. Fyll mig med din ande och tänd mig med din eld. För du är helig, helig är du min Herre, är du min Gud. Rättfärdig och sann är du min Herre, är du min Gud. Och du är här just nu och du fyller denna platsen med din härlighet, med din ande som ger oss liv, som gör oss starkare i dig. Du är helig, helig är du min Herre, är du min Gud. Helig, rättfärdig och sann är du min Herre, är du min Gud. Är du min Herre, är du min Gud. Så stor är Jesu kärlek, man finner i ord. Så obeskrivlig är den nåd han visat mot oss. Och det är sant, han älskar mig. Så stor är Jesu kärlek, är den nåden visat mot oss. Och det är sant, han älskar mig. Vad hade hänt? Vad hade hänt om Jesus inte älskat oss? Ja, vad hade hänt? Vad hade hänt utan hans nåd? Vad hade hänt om Jesus inte offrade sitt liv? Och det är sant, han älskar mig. Och prisa honom, stor är Jesu kärlek. Kolla bara, kändala bakandio. Man finner inga ord. Halleluja. Åh Jesus, så obeskrivlig är den nåd han visar mot oss. Åh, det är sant, han älskar mig. Åh, det är sant, han älskar mig. Amen. Amen. Halleluja. Woo! That can really trigger a preacher. Halleluja. Underbart. Tack, tack Stefan. Amen. Underbart. Halleluja. Är du vid gott mod? Amen. Lever Jesus i ditt hjärta? Har jag sagt att ni får sitta ner? Aha, ni bara gör det ändå. Men prisat vare Gud. Det ska gå bra det här.
Amen, jag upplever en härlig smörjelse här idag. Jag har fått ett ord, förstår du, och jag vill verkligen ge det till dig. Jag hade en annan predikan som jag förberett mycket noga. Nu, varsågod och sitt ner. Och ni där hemma också, varsågod och sitt ner. Men jag hade förberett det mycket noga. Den kan jag ta senare sen någon gång. Men så bara kom det till mig så starkt ett ord som har faktiskt legat och rullat i min ande lite tag. Men jag har inte tänkt att jag skulle predika ut det, utan det bara kom till mig så starkt. Jag tror nog att det kan få bli en uppmuntran till dig här idag, och du som är med oss via nätet också. Jag såg att Bengt Sköld sitter och tittar på oss också. Bengt, Gud välsigne dig. Halleluja. Amen, det här är ett ord till dig och din fina fru Kerstin. Amen. Jo, det bara kom till mig så starkt, och det är egentligen bara en liten sättning här som bara hoppade ut i Bibeln, som det kan göra ibland. Och det är ju från den här berättelsen om den blinde Bartimeus. Och jag har skrivit med fet text här. Ropa högre. Ropa högre. Det är mycket som vill tysta dig. Men vet du vad du gör då? Vi lär oss av Bartimeus här idag. Och det kom så... jag bara känner, vet du. Du vet, smörjelsen är här, speciell, va? Då fryser man lite när man känner... Det gör inte du kanske, men jag gör det. Det är något i alla fall som händer med mig. Jag kan bara läsa för det här i Markus 10 då, i vers 46. De kom till Jeriko, och när Jesus lämnade staden tillsammans med sina lärjungar och en stor folkskara, så satt en blind tiggare vid vägen, Bartimeus, Timeus son, då han fick höra att det var Jesus från Nazaret som kom. Så började han ropa. Jag gillar det. Han började ropa: Jesus, Davids son, förbarma dig över mig. Många sa då till honom strängt att han skulle tiga, men han ropade ännu högre. Det här är mitt ord till dig idag. Ropa högre. Det är som sagt mycket som vi tystar ner oss. Det är mycket som vi stänger igen oss. Det är mycket som vi förkväver oss. Men vet du vad? Det finns ett rop, och jag kallar det för trons rop. Därför att den här mannen, han hade tro i sitt hjärta. För han hade hört att det var Jesus som var i närheten. Han såg honom inte. Det gör inte vi heller. Men han hörde att det är Jesus som kommer och går här. Hur han lyckades med det vet jag inte. Men jag har också hört Jesus komma gående. Och det hans fotsteg skiljer sig ifrån vanliga andra fotsteg. Hans röst skiljer sig från andra röster. Och du vet att när du hör att Jesus är i närheten, då ska du ropa. Men vet du vad? Det kommer finnas de som vill tysta det där ropet. De som vill kväva ropet och säga: nej, var tyst med dig. Det är ingen idé. Sluta med det här. Du förstör det här. Du vet att istället för att böja... Jag måste... få loss det där så jag kan ropa. Istället för att böja sig för opinionen. Därför att det finns alltid en opinion. Du vet ju, opinionssiffrorna visar det. Opinionen säger så. Det finns en opinion i Sverige. Men vet du vad? Opinionen kan säga: var tyst, säg ingenting. Tig, stör inte nu. Men istället för att böja sig för den där opinionen som fanns där. Hela folket säger ju: var tyst med dig. Så ropade han högre istället. Och jag bara känner det rent profetiskt att vi ska inte böja oss in i någon slags förkväv tystnad, utan istället ropa högre och säga: Jesus, det är du som är Herre. Jesus, det är du som lever. Jesus, det är dig vi vill ha tag på. Vi ropar ju inte till vem som helst. Vi ropar ju till Jesus. Och många sa till honom strängt att han skulle tiga, men han ropade ännu högre. Du förstår, det är så här att istället för att vara... för att hela tiden vara plågad och att ge upp och ge upp, så kan du istället plåga motståndaren till att ge upp. Det där motståndet som reser sig upp emot oss, det kommer ju initialt från fienden. Men när det reser sig upp, då är det till för att tysta dig och mig.
Men istället för att vara plågad av detta motstånd som du och jag möter hela tiden. Vi kan möta det från myndigheter, vi kan möta det från institutioner, vi kan möta det från personer, vi kan möta det från alla möjliga håll och kanter. Vi kan möta det också från det som pågår in i huvudet på oss. Ett motstånd som reser sig upp som plågar oss. Jag vet att jag har talat till oss alla här. Vi har alla varit med om det där. Där vi känner en frestelse att ge upp. Du vet att det finns ju någonting med att ge upp som skapar någon form av tillfällig release. Därför att i den stund jag ger upp, ja men då får jag någon slags release. Men det är inte en seger, utan det är bara en timlig sak. För sen blir det än värre. Och Gud vet att det finns ett genombrott som väntar. Och som liksom hänger i luften. Och istället för att vara plågad utav det där motståndet och det där som reser sig upp i tiden. Så kan du och jag istället plåga livet utav motståndet. Det här är helt bibliskt, förstår du. Och det bibliska i detta, det är ju den underbara berättelsen om änkan och domaren. Det står om henne där i Lukas 18. I vers 1 så står det, han berättar en liknelse för att visa att de alltid borde be utan att tröttna. I en stad fanns en domare som varken fruktade Gud eller hade respekt för människor. Det är mycket av det i Sverige idag. I samma stad fanns en änka som gång på gång kom till honom och sa, ge mig rätt inför min motpart. Till en tid vill han inte. Men sen sa han till sig själv. Han började prata med sig själv nu. Även om jag inte fruktar Gud. Eller har respekt för någon människa. Så ska jag ändå ge den här änkan rätt. Därför att hon är så besvärlig. Annars kommer hon till slut att pinna livet ur mig med sina ständiga besök. Alltså hon vägrade att bli plågad av det här motståndet. Hon plågade motståndaren istället. Hon gav inte upp. Och det gjorde att genom hennes hållning där så bände hon ner det där motståndet som reste sig mot henne. Och till slut så fick hon rätt. Och det här är ju inte en bild på att vi ska hålla på så inför Gud. Utan det är ju det där motståndet som reser sig upp just därför att du har med Gud att göra. Just därför att det finns ett ord som Gud har lovat dig. Just därför att det finns någonting som Gud önskar. Så möter vi det där motståndet. För det finns en som inte vill att det där ska ske i ditt liv. Som inte vill låta släppa igenom någon välsignelse. Som gör allt han har i sin makt för att förhindra och stoppa det som Gud vill förlösa. Och istället då för att vi går med på det så ropar vi. Amen. Du vet, det fanns en hel väckelse som kallas för roparörelsen. Och jag tror det är dags för lite roparörelse i vårt land. Så istället för att hela tiden vara plågan och ge upp, så kan vi istället bruka det som Gud har gett oss till att plåga motståndet och motståndaren till att ge upp. Tack Peter. Ja, du ska få ditt honorar. Annars kommer hon till sist pina livet ur mig med sina ständiga besök. Har du märkt det? Jag har märkt det några gånger, ganska ofta. När man har att göra med så här lite mäktiga saker. Som besitter mycket kraft och mycket personal kanske och mycket, ja, typ av vissa institutioner till exempel. Min dotter, hon kom till en sån punkt, det var dags för henne att göra om hennes lån på lägenheten som hon har och skulle skriva om de där lånen och då ville hon förhandla med banken. Du vet, banker är din bästa vän. Men de spelar att de är din bästa vän när du ska ta lånet. Men när du vill liksom göra om saker och ting eller när du vill ha med dem att göra eller kanske något som har hänt eller någonting som du vill liksom så. Då kommer du upptäcka att banken finns inte längre. Det är ingen som svarar, vet du. Och du ska inte ta det personligt utan det här är en strategi. Varför då? Därför att de flesta svenskar ger upp.
Därför att de, nej, var ingen som svarade. Nej, det var ingen, nej, jag kom inte igenom. Och så blir det hänvisad, slussas runt i hela landet i alla möjliga olika som inte vet någonting och som precis har börjat på banken. Och så där. Nej, det där vet jag ingenting om. Du får nog fråga min chef här. Ja, men vad heter han då? Nej, det vet jag inte. Hur kan man få ta på hans semester nu i 3 år? Och så där. Och helt plötsligt så upplever, jag vet att jag talar till oss alla här, helt plötsligt så upplever man ett motstånd. Och då kan man tänka så här, ah, men jag orkar inte hålla på och sitta i dessa telefonköer hela dagen. Och när man väl kommer fram, då är det slut på batteriet i telefonen. Så, då dör alltså, man får göra om hela proceduren igen. Och så får jag hålla på. Det är ganska slitsamt och tröttsamt. Och min dotter var helt uppgiven. Och sa så här, åh pappa, jag orkar inte. Jo då, koppla på det där. Koppla på den där Bartimeus-attityden. Ropa högre istället. Ge dig inte, därför att dels har du rätt på din sida. Dels är det så att de där bankerna, de räknar nästan med att man inte ska förhandla räntor. Att man inte ska göra, man ska bara nöja sig med saker och ting. Men vet du vad, det finns många banker i Sverige och du kan gå till någon annan bank. Hota dem med det får du se. Så att jag byter bank. Och det vill de inte, vet du. Eller också vill de det. Det är lite olika där. Om du är för besvärlig, då vill de att du ska byta bank. Men vet du vad? Det finns så här. Nu är inte jag primärt ute efter banker, utan själva saken här. Den här saken är så slitsam. Du har varit med om det. Du kanske ska få någon hjälp i vården eller någonting sånt där. Och helt plötsligt blir det en massa såna här olika förtröttande saker emot oss. Är det någon som vet vad jag pratar om här? Du ser lite så här, jag har aldrig varit med om det. Jo då, det har du varit. Och just det där. Och istället då för att vara svensk, att vi bara backar undan och bockar och bugar och sen säger vi okej, då var ledsen att det inte här gick då. Då får jag väl acceptera det. Så ska vi koppla på ropa högre smörjelsen. Det vill säga nej, skaffa mig rätt. För de är människor som sitter där också och de orkar inte med att du ringer och ringer och ringer och ringer. Och du säger, ja men jag vill inte ha det så. Nej, men nu är det så. Och du vet, det finns ett jag vet att det finns ett genombrott bara ovanför luften på dig. Och vet du vad? Du ska slå igenom det där taket där och bryta igenom till seger. Prisat vare Gud. Väldigt vad du håller på här idag, pastor. Men jag är tänd, vet du. För jag bara känner detta, att det finns ett genombrott. Och det där genombrottet, det ska inte avslutas innan det har avslutats. Eller rättare sagt, det ska ske innan vi släpper taget. Det ska bli så som vi önskar. Därför att fiendens strategi, det är ofta utnötning. För att vi ska tröttna. Och den där utnötningen är jobbig, vi känner alla till den. Och vi känner att liksom, jag orkar inte, Du har varit där, jag har varit där. Och man känner det där ibland. Och då tänker man, nej, jag tar en annan väg. Jag skippar det där nu. Och så släpper man taget i det. Och kanske var det så att man släppte taget precis när genombrottet var nära. Det får vi ju aldrig reda på då. Utan då tänker vi liksom, det blir ju ganska bra ändå. Jag hankar mig fram och allt det där. Nej, vi släpper den nu. Utan då tänker vi istället, nej, skaffa mig rätt. Det är det hon säger, skaffa mig rätt. Hon kämpar för sitt liv. Hon strider den där kampen där. För hon vet att hon har rätten på sin sida. Hon vet det. Så vet du vad hon gör? Utan hon kanske ens förstår det. Hon maler ner den där mäktige domaren där. Så han blir nästan sinnessjuk. Han börjar prata med sig själv. Så talar han med sig själv. Jag orkar inte med en. Alltså, ser du honom framför så pratar med sig själv. Jag ska skaffa henne rätt, inte för att jag vill det, utan för att hon är så tjatig. Hon är så jobbig och håller på där hela tiden. Och det är du och jag, vi kan vara ett exempel där också. För Petrus säger så här i 1 Petrus 5:28. Var nyktra och vaksamma, det är en bra utgångspunkt. Er motståndare djävulen går omkring som ett rytande lejon och söker efter vem han ska sluka. Gör motstånd mot honom. Orubbliga i tron. Och tänk på era bröder här i världen som utstår samma lidanden. All Guds nåd som har kallat er till sin eviga härlighet i Kristus. Han ska upprätta, stödja, styrka och befästa er sedan ni en kort tid har lidit. Jag
Jag vet inte om du har sett de här naturfilmerna om hur rovdjur jagar, va? Och lejon till exempel. Det är ju klassiskt sätt som de jagar på. Jag såg bara såna här vildhundar. De är inte stora, men de är ganska många och de jagar ihop. Och de ger sig på rejält stora grejer. Därför att de vet att de är så många. Och sen har de en strategi. De jagar de här hjortarna eller vad det är för någonting. De jagar dem tills de blir så trötta så de inte orkar längre. Och då tar de dem. Och vet du vad? Vet du vad du och jag ska göra? Vi ska inte förtröttas. Jag sa vi ska inte förtröttas. Vet du vad vi ska göra? Gör motstånd. Det fanns ju, vet du, tack gode Gud under tiden i andra världskriget. Vet du, så fanns det någonting som kallades för motståndsrörelsen. De gjorde motstånd. Och det kan du tänka dig själv. Den här mäktiga nazismen som liksom bara malde ner allting som fanns i dess närhet. Så fanns det en rörelse som kallas för motståndsrörelse. De var underlägsna i antal. De hade inte liksom majoriteten på något sätt. Men de hade något inom sig som kallas för motstånd. De gjorde motstånd på alla möjliga olika sätt. Och du vet att Gud reser upp en motståndsrörelse i vår tid också. Och du och jag är en del av den. Vi gör motstånd. Nu, hur gör vi motstånd? Jo, genom att vi fortsätter att stå på Guds löften. Vi fortsätter att hålla oss till Guds ord. Vi fortsätter att ropa ännu högre. Vi fortsätter att tala ut ordet om väckelse. Vi fortsätter bara. Ja, men jag ser ju ingenting. Det är ju så jobbigt. Att, ja, visst, det är jättejobbigt. Men vi fortsätter i alla fall. Därför att fienden, han vet att om han kan hålla på med sin utnötning och bara mala på. Nu är det så här att det är inte alla saker i ditt liv som är på det sättet. Men det finns en och annan sak som är just detta. Alla här i det här mötet här har någon sån här grej. Det verkar som att det är så segt. Alltså det kan vara något helt annat än den som sitter jämte dig. Men det finns saker i våra liv och alla har något sånt där. Och så har du andra saker att du behöver bara tänka bönen så får du bönesvar. Men så har du vissa saker, du har bett för så länge och du har hållit på så länge och det verkar inte bli någonting. Och det ena, du har liksom ett steg framåt och sen tre steg bakåt och hela tiden fram och tillbaka med det där. Och då är det ju lätt att tänka, jag släpper det där nu. Men vet du vad? Jag är här idag för att säga till dig, släpp det inte utan fortsätt att ropa ännu högre istället. Bartimeus kunde foga sig till opinionen och säga okej, okay, ingen som vill att jag ska ha det här så då får jag väl sälja mig till dem då. Och så får jag bli tyst som alla andra. Men han hade någonting i sig den här, förstår du? Att han ville inte böja sig för vad alla andra sa utan han säger, jag vill ha tag på Jesus! Även om ingen annan vill höra om detta så kommer jag i alla fall att fortsätta att ropa. Och han är en ende. Så, ursäkta att jag tar i som är det okej? Okay? Du säger som en pastor, jag hör, du behöver inte skrika. Men det är för att det är så mycket i mig som måste få komma ut. Är det okej? Okay? Tack för det. Han bara hade, för jag predikar med att ropa här också. Han hade det i sig. Det var någonting där att han ville inte släppa taget nu när han hade det så nära sig. Men det var något emellan där. Och det var ju precis just det där att fienden reser sig upp genom folket till att försöka få tyst på honom så att han bara skulle liksom inordna sig i det som redan var där. Men du vet att de här som inte ropade, de fick inga mirakler. Den här mannen som fick mirakler. Och vi behöver mirakler. Och därför så ropar vi. Vi bara, och du vet att nu pratar inte jag om att vi ska gå ut och skrika på gatorna. Utan jag talar om att det finns ett inre rop. Det finns en hållning, med en attityd egentligen. Det är inte det där att vi ska stå och skrika bara. Ibland gör man det därför att det hjärtat är fullt av det skrik i munnen. Att det finns någonting där. Och där är vi väldigt lika Gud, förstår du. För Gud säger jag ska skaffa mig luft och jag ska ropa högt som en barnaföderska. Det är bibliskt. Så han gör det, inte varenda dag, men då gör man det. Därför att nu måste vi röja undan och mala ner det där motståndet som är så segt. Det är som sirap och hålla på och trampa runt i det här. Och allihop av oss vet vad jag talar om. Det är det vi håller på med här idag. Därför, det är så här, skörden kommer.
Den kommer. Bara vi inte ger upp. Paulus säger det till Galaterna i vers 9. Låt oss inte tröttna på att göra gott. Ty när tiden är inne får vi skörda om vi inte ger upp. Jag behöver inte ha en handuppräckning på detta nu, utan jag kan bara acceptera att det är så här ändå. Vi har alla varit på väg att ge upp många gånger. Ja, men du gick upp i morse, du var på väg att ge upp och gå och lägga dig igen. Ja, men. Och jag hörde en så underbar predikan om Tommy Barnett, en härlig broder, en härlig pastor i Amerika. Han predikade om detta. Han sa så här: du ska vara stolt när du känner att du vill ge upp. För det betyder att du har någonting att ge upp. Det är ju så väldigt bra. Du har ju ett äktenskap. Du har ju ett företag. Du har ju barnen. Du har ju någonting som du skulle kunna ge upp. Du skulle vara glad över att du känner det där. För då har du någonting att ge upp. Det hade jag önskat att komma på det själv. Men det har jag inte kommit på. Men det är lika bra i alla fall. Och just detta att vi känner frestelse ibland. En böjelse för det. Jag ger upp. Jag orkar inte längre. Jag ger upp. Men vet du vad? Om du inte tröttnar och ger upp så kommer skörden. Du kommer att få skörda. Och jag vill tala profetiskt till dig och säga det. Du är mycket nära ett genombrott. Ja, men det känns inte som det. Det känns som mer som ett sammanbrott. Nej, men det är ett genombrott du är nära. Och misstolka inte saker, utan tänk istället så här: nej, det är värt att fortsätta kämpa. Jag menar, här finns säkert människor där som har föräldrar. De kämpade för dig. De gav inte upp när du var ute och vinglade och snurrade runt och höll på med dina grejer. De stod där i alla fall. De gav inte upp. Varför då? Därför att det var värt att kämpa för dig. Det var värt att stå och strida i anden för dig. Varför då? Därför att de hade en djup kärlek till dig. Och de hade tro i sina hjärtan. Och vet du vad? Se på dig nu. Du har kommit igenom och du vandrar med Herren. Därför att det fanns någon som inte gav upp. Utan som ropade ännu högre istället. Min pojk ska inte gå till helvetet. Min pojk ska gå till himmelen. Halleluja. De kämpade för dig, vet du. De stod i gapet för dig. De klev fram och sa: nej, inte min familj. Inte mitt äktenskap. Nej, nej, nej. Det kämpar jag för. Ute i vårt land idag så kämpar vi inte längre. Vi kämpar inte för de fina värdena. Vi kämpar inte för äktenskapen. Vi kämpar inte. Varför då? Därför att vi har en benägenhet att bara följa med strömmen. Alla andra skiljer sig ju. Alla andra gör det. Alla andra. Ja, vadå alla andra? Vi har en Bartimeus här idag. Han ropade högre. Och han sa: jag struntar i vad de säger. Jag ska ha mitt mirakel. Det är den attityden. Du säger: Stefan, den har inte jag. Jag är inte sån, Stefan. Jag är en snäll pojke, en gullig flicka. Jag är ingen sån där som håller på så där. Det är du visste. Varför då? Därför att det bor en ande i dig. Och det är den heliga ande. Och den samma ande som väckte upp Jesus från de döda bor på insidan av dig. Du har det i dig. Säg inte att du inte har det. Du har det i dig. Men du kan förlösa det. Eller du kan stänga in det. Men vi förlöser det hellre än stänga in det. Vi ropar ännu högre. Åh, kan du säga: ropa högre. Åh, prisat vare Gud. Ja, jag får nog börja träna lite. Jag känner att den predikningen tar koll på mig. Men vi ropar högre. Vet du vad som händer? Bartimeus vände på opinionen. Tänk efter. Därför att samma folk som sa till honom: håll tyst med dig. Samma folk, de säger så här till honom nu. Jesus stannade och sa: kalla hit honom. Man gjorde det och sa till den blinde: vad har vi gått mot? Stig upp, han kallar på dig. Här är det de som har skällt ut honom. Nu har han vänt på Han har vänt på hela opinionen. Och du vet att Sverige, det går åt ett håll just nu.
Och du känner, man kan känna viss hopplöshet och vanmakt i det. Att det bara, liksom, det bara maler på, det blir galnare och galnare och allt detta. Men så finns det sådana som du som ropar högre. Och vet du vad? Jag tror det, så enkel har jag min tro. Jag tror att det går att vända på den här opinionen. Helt plötsligt så säger, vad har vi gott mod? Jesus kallar på dig. Helt plötsligt så, ja men gå till Jesus du. Helt plötsligt så blir det intressant det här med Jesus. Varför då en gubbe som säger, nej, jag ropar högre istället. Och du vet att där stod han ensam ett tag. Han fick ju känna att jag är ju helt liksom udda i det här sammanhanget här. Här står jag och ropar och andra, alla andra har någon slags religiös procession runt Jesus där. Och Jesus liksom, han verkar långt borta och han verkar inte lyssna och allt det där. Till slut så brister skyn. Till slut så, wow! Så hör Jesus, vem är det som vrålar så våldsamt där borta? Kalla hit honom! Och då så har han vänt runt på hela opinionen. Så då kommer de fram så fint till honom så här. Bartimeus, den fine. Han kallar på dig. Var vi gott mod, min broder? Det var ingen broder där innan. Kanske var det så att de trodde att de hade med sig Jesus i hela det upplägget där. Men Jesus var inte speciellt attraherad av det där, utan han var attraherad av han killen där som ropar i tro. Och Jesus plötsligt förändras hela atmosfären. Allting bara bryts upp. Och helt plötsligt så är det populärt med Jesus. Det är populärt. Jaha, gå dit du. Han kallar på det. Gå dit du. Och det är det här jag tror kan hända. När du och jag tar upp trons attityd. Och säger nej. Jag ropar högre istället. Jag säger nej. Till de här knäppa grejerna som håller på att hända i vårt land. Nej, vi ropar högre. Därför att det duger inte, kära vänner, att säga så här, men Jesus, kära Jesus, kom tillbaka, hämta oss hem, och vi slipper allt elände. Det är inte vår bön, därför att vi är här för att se en förändring. Och den förändringen, det är ju att Gud ska bryta fram i kraft och i styrka i vårt land. Och att det faktiskt ska vara så att män och kvinnor i detta land och barnen också, att de ska börja åkalla det namnet som är över alla andra namn. Och att det ska bli intressant med Jesus igen. Att det ska bli intressant med kyrkan. Att det ska bli intressant med evangeliet. Och allt detta. Då behövs det opinionsbildare. Och du och jag är sådana. Vi kan ändra på det här som pågår i landet nu. Vi kan det. Varför då? Genom att vi ropar högre. Så, jag hoppas du inte får tinnitus nu, för nu har jag ropat högt hela mötet. Jag upplever det så starkt i mitt hjärta att det finns någonting där. Och jag skulle inte säga utmana oss på det här sättet som jag gör, om det inte är så att i din ande så finns det ett rop där. Det finns ett rop där. Och det ropet är trons rop. Det finns där på insidan. Men det behöver bli förlöst. Det behöver komma igenom. Det behöver liksom komma igenom allt det här. Vad är det man säger nu? Bruset som är. Va? Du vet i marknadsföring. Ja, man gäller att komma igenom mediebruset. Va? Så man får sin röst hörd. Och så tar ju folk till allt möjligt. Va? För att de ska synas. Men du och jag behöver inte ta till allt möjligt. Vi behöver bara ropa högre. Vi behöver bara profilera namnet Jesus. För han ropar ju inte liksom om sig själv. Utan han ropar ju Jesus. Davids son. Förbarma dig över mig. Det ropet ska gå ut i vårt land. Och det ropet om Jesus. Davids son som har förbarmat dig med vårt folk. Det ropet ska gå ut. Det får aldrig tystna. Att han inte skäms och håller på att ropa. Så jag skriker ju jobbigt typ det där. Var en riktigt bra svensk nu istället. Håll tyst med dig, säg ingenting. En svensk tiger. När jag var liten så trodde jag att det var tigrar. Va? Men sen har jag förstått att det är en svensk håller käften. Han var tyst med dig. Han tiger. Och det fanns ju så att man inte skulle röja hemligheter och så. Så det fanns, men det verkar som att man har liksom verkligen liksom läst Amplified
och lagt in massa grejer, en svensk tigel. Med andra ord, han ska vara tyst. Säg ingenting, bara knip igen. Säg inte ett ljud. Det är därför det är så tyst i alla väntrum. Det krävs ju en invandrare för att det ska bli lite prat där. Alla är tysta och ingen vågar säga någonting. Och vet du vad? Det bryter vi. Jesus namnet ska höras på gatorna i Älmhult. Det kommer det göra nu i sommar. Vi ska vara ute på gatorna på Jesusfestivalen. Det blir väldigt, väldigt spännande. Vi lägger ju mesta tyngdkraften ute på stan. Och det ska bli roligt. Men inte bara på Jesusfestivalen, utan vår röst ska höras. Du ser förskräckt ut. Nej, det gör du inte. Du ser fin ut. Ropa ännu högre. Du säger, men Stefan, jag är så svag och har inget rop kvar. Men du förstår, du behöver inte vara stark. Det enda du behöver, det är att hålla ut. Och det är det här som är just med uthållighet. Det är bara en vridning på ordet. Hålla ut, uthållig. Det ordet, det ligger så centralt i det som jag predikar om här. Och det står så här i Uppenbarelseboken 3, vers 7. Skriv till församlingsängel i Philadelphia. Så säger den helige och sanna, han som har Davids nyckel, han som öppnar så ingen kan stänga och stänger så ingen kan öppna. Jag känner dina gärningar. Se, jag har låtit en dörr stå öppen för dig. En dörr som ingen kan stänga. Ingen kan stänga. Ingen kan stänga. Du vet, när Jesus öppnar en dörr så spelar ingen roll vilken demon och andefurste som kommer. Kan inte stänga den ändå. Därför att om Jesus öppnar dörrar, då kan ingen stänga den. Och så står det så här. Ty din kraft är ringa. Och du har hållit fast vid mitt ord. Och du har inte förnekat mitt namn. Jag tycker det är så intressant. Alltså han säger inte för eller liksom och. Utan han säger ty. Det betyder ungefär så här. Därför att din kraft är ringa. Så det ska du inte se som något negativt. Att din kraft är ringa. Det är en förutsättning. Därför att vi är ju ofta så självstarka. Och det blockerar ju Gud. Alltså det gör att Gud inte kan. Men när du och jag inser att det handlar inte om min styrka. Därför att den är inte värd mycket. Utan min kraft är ringa. Det är förutsättningen. När jag kommer till den insikten att jag förstår min egen kraft. Det är inte mycket bevänt med den. Men vet du vad? Ty din kraft är ringa. Och så står det. Och du har hållit fast vid mitt ord. Du har inte förnekat mitt namn. Det är någonting som den här församlingen levde i. De hade en kraft som var ringa. Det har vi alla. Men så hade de också en hållning till ordet. En hållning till namnet. Att de höll fast vid det. Och du vet att din kraft kan vara ringa. Men du måste hålla fast. Och när du håller fast och inte förnekar hans namn, då överlämnar han ska överlämna till den några från Satans synagoga som säger att de är judar men inte är utan de ljuger. De ska komma ner och falla ner för dina fötter och de ska förstå att jag har dig kär. Och sen står det så här i vers 10. Eftersom du har bevarat mitt ord om uthållighet. Alltså de har bevarat ordet om uthållighet. De förstod detta. Att när det gäller det som har med Herren att göra. Så krävs det ett visst mått av uthållighet. Och det ordet hade de bevarat. Så ska jag bevara dig, säger Herren där. Och rädda dig ur prövningens stund. Och som ska komma över hela världen och sätta dess invånare på prov. Och så säger han, jag kommer snart. Håll fast vid det du har så ingen tar din krona. Och den som segrar, han ska jag göra till en pelare i min Guds tempel. Du vet att det är en seger som du och jag kan etablera genom att vi bara håller ut. Vi är uthålliga. Vi släpper inte taget. Stefan, kan du sätta dig vid pianon? Vi släpper inte, utan vi håller ut. Men jag orkar inte göra några framsteg. Nej, man håll bara ut. Det är ingen progress. Håll ut. Ja, men det är ingen framåt. Håll ut. Håll fast vid det du har så ingen kan ta din krona ifrån dig. Åh, håll ut bara. Åh. Så vill jag säga på engelska också. För vi går över i engelska här snart. Resten av kvällen. Help is on the way. Halleluja. Hjälp är på väg. Åh, prisat vare Herrens namn. Kiriala mosondalala. Du hörde om den pingstvännen som var ute och gick på
vid strandkanten. Så ser han en som ligger där i sjönöd. Han är på att drunkna. Och han viftar så här i vattnet där. Och då säger pingsvännen till honom där: du broder, du kan ta ner din hand, jag har sett den. Men du vet, ta aldrig ner din hand. Håll upp den. Håll den uppe. Åh, tack Jesus. Kibba handalama sandalolororia. Och jag vet inte vem jag riktigt riktar mig till här just nu. Till oss alla, absolut. Det är ett ord för oss allihop. Men jag riktar mig också till någon som känner så här: ja, åh, just den där grejen. Du bara känner, jag orkar inte. Jag står inte ut. Jag klarar inte det här trycket som är där. Och någon tänker så här: kan man inte få leva ett kristet liv utan tryck? Tyvärr, det går inte. Det är ett tryck. Och fienden har olika strategier. Jag har funnit genom mitt liv att det här är en av de vanligaste. Han har de här liksom explosionsgrejerna också. Rätt, det bara smäller till så här, eller kommer från ingenstans. Och du blir helt så här: vad händer nu? Och blir slagen i ditt liv och tappar balansen liksom på det sättet. Men det kan man ganska snabbt hämta sig från. Och så känner man, det ska gå bra det här. Fienden har de sakerna också. Han slår på alla sätt han kan. Men jag tror han har upptäckt att den kanske mer effektiva delen, det är just detta att han sakta maler ner oss, tröttar ut oss, håller emot och segar så här. Det är som ett lim liksom. Det kommer, och vi har sådana saker, jag skulle vilja påstå att det är kanske de viktigaste sakerna du har i ditt liv, där du upplever just det där. Därför att den där fighten, den här långvariga där striden, allt det där, det är så mycket som står på spel. Det är så mycket som kommer att ske när du bara håller ut. Håll ut, min vän. Släpp inte taget. Jag talar till någon ute i kameran här. Du har haft en sån fight i ditt äktenskap. Det har varit så jobbigt och du har lekt med tanken. Kanske är det bättre att vi separerar och går skilda vägar. Och jag vill inte blanda mig upp i någonting hur er situation ser. Inte någonting. Utan mer än att säga detta till dig. Håll ut. Håll fast. För du förstår, det är värt att kämpa för. Det är värt att kämpa för det. Det är värt det. Ja, men du vet inte hur vi har det. Nej, men det vet Jesus. Han vet hur ni har det. Det är värt att kämpa för. Du har till och med fått massa råd av andra runt omkring dig att du ska gå skilda vägar. Det är ingen idé, ni passar inte för varann och det är ingen idé och allt sådär. Du har fått de råden också. Men har du lyssnat på Herren? Vad säger Gud? Och jag vill bara uppmuntra dig. Det är värt att hålla ut med såna här viktiga saker i livet. Håll ut. Vi har många äktenskap som sitter representerade här i mötet idag. Det finns väl inte ett äktenskap förutom Ove och Kerstin som inte har gått igenom kriser. Vi alla dödliga. Vi får ju uppleva det, spänningar. Det kan vara sånt. Det är olika passager man går igenom. Det är inget ovanligt. Det är helt vanligt och faktiskt normalt och en del av utvecklingen. Det är ingenting man ska liksom deppa över. Utan istället förstå detta. Det finns en annan fight. Och den fighten, den står fienden för. För han vill alltid separera och splittra. Han är en splittrare. Det är det han håller på med. Så han vill bara, överallt han kan komma åt, så vill han splittra och ödelägga och sära på relationer som Gud har gett. Fortsätt att kämpa. Fortsätt att kämpa. Släpp inte taget. Gör inte det. Det är värt att kämpa för det. Det är värt att hålla ut. Och vet du vad? Det blir bättre. Kan du vittna om det, Ove? Det blir bättre. När du får ordning på honom. Det blir bättre. Därför att det står ett järn skärp på järn. Så skärper också den ena människan den andra. Och vi vill ju vara vassa. Vi vill ju vara liksom sådär. Då behöver en människa att skärpa upp det mot. Och den bästa av dem alla är den du är gift med. För han eller hon är ju där hela tiden, så det blir mycket tillfälle för skärpning. Prisat vara Herrens namn. I vårt äktenskap,
jag har predikat klart, men i vårt äktenskap så, vi var ju så unga, jag var ju bara 18 år när jag gifte mig. Så vi hade inte liksom utvecklat några liv så där, utan vi ramlade ihop där på, som tonåringar och så där. Så vi har ju liksom fått växa upp tillsammans, jag och Marie, och jag uppskattar ju det väldigt mycket, för att det hade varit svårt, vet du, om jag hade odlat alla mina olater och alla grejer liksom, och alla, allt sånt där som är såna här excentriska saker som man kan när man är för sig själv. Det slapp ju vi i alla fall. Men vi har haft andra kriser, vi har haft andra utmaningar, men vi har aldrig gett upp. Vi har aldrig gett upp. Och det gör inte du heller. Du ger inte upp. Du fightas med någon ekonomisk grej, ge inte upp. Släpp inte taget. Släpp inte taget. Du fightar med andra saker, ge inte upp. Du kanske slåss angående din hälsa, ge inte upp. Hang in there. Help is on the way. Hjälp är på väg. Shikabahand. Fader, jag bara tackar dig för var och en, herre, som kanske lever i en frestelse av att vilja ge upp och släppa taget. Herre, tack för att du stärker vacklande knän just nu. Du stärker vacklande knän, herre. Åh, herre, på insidan, herre. Du kommer med mod, herre. Du kommer med hjälp. Du kommer med hopp, herre. Du kommer med styrka, Gud. Åh, jag prisar dig och de som är med oss via nätet, herre. Åh, Jesus, tack, herre, för din smörjelse, herre. Åh, kraft till den kraftlöse. Åh, kraft till den kraftlöse, herre. I Jesu mäktiga namn. Halleluja. Över dig. Amen. Mer än någonting jag behöver dig. Mer än någonsin jag behöver dig. Mer än jag förstår jag behöver dig. Jag behöver dig. Jag behöver dig. I mer än någonting jag behöver dig. Mer än någonsin jag behöver dig. Mer än jag förstår behöver dig. Jag behöver dig. Mer än mitt hjärtaslag, mer än mitt andetag, mer än min morgondag. Jag behöver dig. För varje dag som går jag följer dina spår, och jag vill aldrig någonsin vända om igen. Jag behöver dig. Vi står upp tillsammans. Du som har varit med oss via nätet, Gud välsigne dig. Tack för att du har varit med idag. Önskar dig all lycka, all framgång, och att du ska ha den styrka du behöver för det, den vecka som ligger framför dig. Var välsignad, kära vän. Åh, Herren är där du är. Mätta dig och hjälper dig. Tack för att du var med oss idag. Amen. Över dig. Över dig. Du som behöver förbön här nu.